Ouais, c'est là dans le ouais. On va faire qu'il blink, attends. On est là en top blink 4. Hein. Deux secrets quand même. Ok. Ah, this nurse is on drugs! You should give that to the patient, not yourself! Ska vi 99 alla generatorer eller så poppar ju alla samtidigt sen. Gör det. Ja, 99 alla Jens. Ja, nej, de kommer och hon ser dig där uppe! Oj då! Ja, ta en och fråga då igen. Fan, kaos. Försöker faktiskt göra okej. Åh nej, hon tappar tillbaka. Ska vi poppa den där? Nej, jag är på pall! Jag är på pall! Jag är på pall! Ta, ta! Du sätter den. Du sätter den. Poppa! Gå till Emma! Spring nu då! Ska vi poppa dem nu? Är den här eller? Åh, fuck! Nej! Du har flash. Jag tar bort min generator. What? Kör! Poppa! Åh, där är den! Ja, men det är fan ett skämt! Jag tror på dig. Dinker upp på designen eller? Hilfe, hilfe. Alla, inta positioner! Ja! Här har du den! Okej, Kate. Var? Bakom där du blev hängd. Åh, fuck! Jag är med dig, jag är redo! Ja. 3, 2, 1, kör! Jag löser sista. Där är det. Nej. Aj, arro! Asså, what the? Zero, give me more. Hon måste ha varit så här bara, men det är lugnt, det är 5 Jens kvar här, det här är ägat så. Pang, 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 pang. Shit alltså.